på er innebandy Sverige. Det här är Kekkelund, klubbchef i Onyx innebandy. Just nu befinner jag mig på Rosvalla och det är ju här vi ska spela SDF-SM, distriktslags-SM för 16-åringar den 5-8 januari 2023, då det är Nyköping och Oxelösund som arrangerar Onyx innebandy och Sörmlands innebandyförbund tillsammans. Och jag har nu den stora glädjen att kunna presentera lottningen. Oerhört spännande naturligtvis. Och vi kör på en gång. I grupp 1, flickor och pojkar, så har vi Stockholm, Uppland, Västernorrland och Dalarna, och dessutom i pojkgruppen som är en femlagsgrupp, Gotland. I grupp 2 flickor och grupp 3 pojkar, där har vi Västmanland, Örebro, Västergötland och Norrbotten. I grupp 3 flickor och grupp 2 pojkar, där har vi Skåne, Västerbotten, Östergötland, Södermanland och Halland. Och slutligen i grupp 4, pojkar och flickor, där har vi Västsvenska, Småland, Värmland, Gävleborg och dessutom i pojkgruppen Jämtland, Härjedalen. Det ska bli fantastiskt kul att få ta hand om er när ni kommer hit. Vi ska göra ett bra värdskap så att ni trivs riktigt ordentligt. Vi ses alldeles strax. Varmt välkomna till Nyköping och Oxelösund. Hej då!